välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas att allting är superbra med just dig där hemma. Med mig så är det bara bra idag. Alltså jag är så taggad, på dagens video. Det har ju kommit upp en video tidigare innan denna, där ni har sett att vi faktiskt har börjat med husvagnen igen. Och vi gick ut med en video för ett tag sedan att vi skulle skita i husvagnen för att vi hittade så himla mycket mögel, fuktskador och det ena med det andra. Men Nej, vi kunde inte hålla oss borta så att vi är igång med husvagnen igen. Så att förra videon blev jag väl lite sådär nöjd men inte supernöjd. Så att idag så tänker jag att vi ska försöka göra en ännu bättre video. Och jag ska, alltså jag vill komma så långt idag. Jag vill försöka hinna typ färdigt med köket. Även börja sätta upp lite liksom gardinstänger och få, bara komma typ så mycket framåt som det bara går att komma. Den här lilla skiten nu då. Vad gör du? Tack. Så som sagt, idag vill vi verkligen komma framåt i husvagnen. Och tro det eller ej, men vi har 2 veckor på oss att få den här husvagnen färdig. För att kunna använda den, för att vi har tänkt att vi ska använda den lite på Daniels semester och sådär. Men så att vi har lite att göra då så att säga. Och jag har ju hållit på med den här i evigheter, alltså kanske sen, kan det vara februari, mars där någon gång, så att 2 veckor, det blir tufft alltså. Så att jag tänker att vi ska inte stå här och dra ut på tiden mer, utan vi drar ner mot husvagnen. Vi är framme nere i husvagnen nu och jag tänker att vi bara ska ta och börja med att kolla hur långt vi kom i förra videon, så att ni liksom vet var vi börjar någonstans. Så har vi börjat där vi kom in, så har vi de här 2 sitsarna här. Varav båda nu är färdigmålade och helt klara. Så det vi ska göra på denna sidan är egentligen bara att vi ska ta och sätta upp något slags, ja, jag vet faktiskt inte vad, men något slags ryggstöd där i alla fall, så att man slipper sitta emot de där 2 bjälkarna. Och det är ju precis samma sak på andra sidan här då, här bakom. Så att den där ska ju vara torkad och klar nu. Sen har vi ju toaletten här inne som, ja, det har vi inte gjort så mycket mer, utan vi har ju bara tapeterat här inne. Och vi ska väl ta och sätta upp någon slags hylla eller någonting här, tänker jag. Vi får se om vi hinner det. Och sen lägga golv bara, så att inte mycket mer avancerat än så. Och sen har vi vår garderob här. Den här skulle vi ju faktiskt egentligen kunna hinna färdigt. Vi ska se om den vill stanna kvar där. Den här skulle vi ju egentligen faktiskt kunna hinna typ färdigt med denna veckan. För det enda som vi ska göra här inne är att vi ska köpa några slags hyllor. Några hyllplan som vi kan sätta och lägga liksom. Det finns ju färdiga såna här regler som man bara lägger hyllplanen här på. Såga till några stycken. Och sen så är det ju typ färdigt här inne. Och det vi ska göra sen är ju bara liksom lägga någon slags plastmatta eller så, som ser lite fräschare ut där över också. Men det är liksom, golvet är ju det som vi ska göra sist, så det får vi ta och vänta med. Men själva hyllplanen skulle vi kunna göra så att vi är färdiga med garderoben sen. Och sen här borta i det här hörnet, för er som inte har varit på kanalen tidigare, så har vi lite gamla fuktskador och mögel där under. Så att vi har liksom väntat med den här delen på golvet tills, i helgen ska vi faktiskt fixa det. Men annars så är ju alla luckor, taket målat och allt annat är liksom klart här borta. Jag försöker verkligen ställa mig varenda gång i husvagnen så att vi slipper det här gula härliga ljuset. Vi måste ta och sätta för någonting för den där alldeles strax, för att det blir hemskt ljus helt enkelt. Men en sak som jag egentligen hade velat fixa idag är de här listerna här. De är ju lite målade och sådär på sen tidigare. Så jag hade velat typ bara skrapa bort allting som man kan få bort. Och sen typ polera upp det med någon slags typ svart polish. Alltså jag har ingen aning. Men jag vet att sånt finns, men jag vet inte riktigt vad jag ska leta efter. För jag vet inte vad det är för någonting. Vi var inne på Biltema igår och letade och krävde med personalen. Men de visste inte riktigt, eller de hade ingenting sånt. De visste vad vi menade, men de hade inget sånt helt enkelt. Så att vi, det blev inget sånt. Så det får vi helt enkelt vänta med till någon annan dag när vi har lyckats hitta, något medel eller någon färg eller någonting vi kan använda. Men nu till det som vi ska lägga fokus på idag, och det är ju faktiskt köket som vi ska försöka bli typ klara med. Är det så gott som klara som vi kan bli liksom? Och så här långt har vi kommit i dagsläget. Så vi har ju gjort ändå en hel del, men det finns ju en del kvar också så att säga. Så det sista jag gjorde innan jag drog hem förra gången var att jag kapade till en sån här. Så att vi har liksom en färdig lucka här. Och jag kapade fel först, så att det här är andra försöket. Men den ska passa i alla fall, så den ska vi ta och sätta dit.
Vi ska även ta och göra färdigt här nere till Maisie. För att här nere så ska hon ha som en liten, vad ska man säga, ja, men ett litet ställe hon kan ha sin vatten- och matskål på. Så man slipper ha den liksom ute i gången och spilla ut och det ena med det andra. Så vi ska ta och klä in väggarna här med sån här skiva också. På alla sidorna. Och sen så är den klar. Och här så ska vi bara ta och sätta för att slippa liksom fixa där inne. Jag ska självklart ta och liksom dammsuga av och sådär så att det inte ligger och ser helt kaos ut. Men bara sätta för med en skiva så att vi slipper använda det utrymmet för att, ja. Som ni ser, det är inte mycket som får plats där inne i alla fall. Så vi kan lika väl skippa det och vi har så otroligt mycket annan förvaring i, alltså både i husvagnen och i köket och allting. Så jag tror inte att vi kommer att behöva den där lilla ytan. Så det är väl typ så långt vi skulle kunna komma i köket idag, skulle jag tro. Vi ska även ta och måla lite på insidan av de här så att vi slipper den här fula bruna färgen. Sen funderar jag på hur jag ska göra vid sidorna här, för som ni ser så blir det ju liksom, ja, inte en jättefin kant där. Så frågan är om man ska ta och måla det typ svart eller om man ska måla det vitt eller om det kommer bli konstigt så att man bara bör liksom ha kvar det som det är. Vi får se. Vi ska i alla fall börja med att måla insidorna på dem. Liksom insidorna på hela köket så att det också är klart. Så ja, vi har en hel del att göra idag. Men jag tänker att vi tar och börjar med att bara fixa färdigt Maisies lilla hörna här nere. Så har vi den avklarad. Det kom några och skulle hämta sin husvagn som stod precis jämte typ så här 1,5 meter bort. Så jag tänkte att jag skippar och filmar då. Så jag har faktiskt hunnit bygga en hel del här nere. Jag tänker att jag ska ta och visa hur långt jag har kommit. Jag har gjort färdigt med sig sån här lilla, ja, inåt buktning eller vad man nu vill kalla det. Jag har även tagit och satt igen där. Så tror jag att det kommer bli bra. Jag ska ta och bara skruva i skruvarna lite grann sen för att de sitter inte optimalt. Men eftersom att husvagnen redan är lite skev och sådär från början så har liksom hela konstruktionen på köket blivit helt skevt. Så att luckorna går inte riktigt att stänga och sådär, så jag kommer behöva ta och fila till dem lite grann. Och det här kommer ta evigheter för att jag tänker att jag orkar liksom inte ta och ta bort dem och fila och eller typ såga till eller sådär. Det kommer stå med sandpapper och slipa tills de går att stänga helt enkelt. Så ja, det ska jag ta och roa mig med en stund nu. Hörni, går det att stänga och öppna dem utan att de går i varandra? Någon av dem? Så jäkla skönt. Alltså jag är typ fångad av en stormvind här. Men i alla fall, jag var tvungen att öppna både fönstret och dörren för att det blir liksom, det är 26 grader ute så det är lite varmare här inne. Så det är ganska varmt att hålla på och såga och så vidare. Men jag tänker att vi ska ta och fortsätta med att liksom måla igenom hela insidan av köket så att vi har ett första lager där. Så att vi typ nästan är klara med köket. Så jäkla skönt. Och det har tagit sån tid. Alltså jag skämtar inte om jag säkerligen bara har målat några få delar liksom i köket på typ 2 timmar nu eller något sånt. Härligt. Jag har liksom målat själva insidorna, även tagit och fyllt på lite grann där i. Nu är det så här fult gult ljus igen. Och så har jag även försökt liksom måla på kanterna här. För att jag har inte gjort allting än för att det ska slippa se ut så här. Tycker jag att det är lite finare när det är vitt och liksom enhetligt. Men det är jättesvårt och pilligt att måla på den här sidan utan att det ska komma på den här sidan. Och kommer det väl på den här sidan så går det tyvärr inte bort utan det typ sugs åt direkt. Så jag har fått sitta med fingret och så här dra smått, fylla på lite färg, dra, fylla på lite färg och dra, ja, runt liksom typ, ja, alla ställena här. Så ja, det här har tagit extremt lång tid och bara liksom få i ordning
den delen av köket. Alltså fin min hand är, men ja. Så jag tänker att jag ska ta och gå en liten runda med Maisie nu, för att hon är ju här utanför med mig i skuggan. Och bara gå liksom och promenera henne en liten sväng, och sen så funderar jag på om vi ska ta och börja och sätta upp typ gardinstäng och sådär, så blir vi av med lite sånt i bilen och få upp lite mer, ja, här inne, för att nu pallar jag verkligen inte måla mer. Jag vet att jag är inte färdig med allting, men ja, jag vill göra någonting annat. Jag vill inte bara ha målat hela dagen idag. Ja, men kom där. Ja, men kom där. Ja, men kom där. Duktig. Ja, kom där. Jag är väldigt osäker på om jag har alla delar till gardiner och alltihopa, men här har vi i alla fall en rullgardin. Och det finns 3 stycken svarta, en, ja, det här är den långa då, sen har vi 2 stycken korta till i bilen, och sen så finns det en grå också. Och jag funderar på om vi verkligen ska ha någon rullgardin där, eller om vi bara ska använda liksom när vi sover att vi hänger någon slags skynke här, så man kan typ dra för eller så. Men den här ska i alla fall upp där borta. Så att ja, jag ska försöka sätta dit lite fästen och sånt. En på vardera sida här och se om vi kan få upp rullgardinen. Fästa uppe där på den sidan. Jag ska bara gå ut och kolla så att skruvarna inte har kommit ut på utsidan. Nix, inget här. Och nu kommer ju då det svåra, att sätta upp den andra så att det blir ett lagom avstånd mellan dem. Så att det går liksom att klicka i rullgardinen. Ja, så att det är bara att testa. Det ska vara 180 mellan dem och jag har mätt 180, så att ja, vi får hoppas på det bästa. Okej, håll tummarna nu hörni. Jag vet inte riktigt hur det här ska gå, men ja. Jaja. Och där har vi i den i alla fall. Nej! Fan. Ja, det där var typ bra mätt. Alltså det saknades typ en, eller inte saknades, det var typ en sån här bit för mycket över. Ja, så att jag behöver ta och flytta in egentligen båda två lite grann. Kommer inte bli jättefint på väggen, men ja, annars så kommer inte den passa där, så att ja, gör om, gör rätt. Okej, då testar vi igen. Hoppas vi får lite bättre tur den här gången. Så då tänker jag att då kör vi, jag ska se om jag pekar rätt, den också, när vi ändå håller på att sätta upp den lilla rullgardinen. Ja, men alltså jag är så varm, det är helt sjukt. Jag har sett sådana här fläktar som man kan sätta på liksom fönsterrutan som går igång eller så här starta av UV, antar jag. Så man liksom inte behöver ha något, någon kontakt eller el eller så. Och jag funderar verkligen på om vi ska ta och köpa typ 2 stycken sådana. Så att man får in lite luft i alla fall. För att det är typ outhärdligt här inne, helt sjukt. Men jag köpte såna här små typ möbeltassar i silikon häromdagen. Så jag tänker att vi ska ta och sätta en sån i vardera hörn här. Eller om vi tar och sätter här på. För att det liksom ska slippa ligga och gnaga mot varandra, luckan och den här, för att då blir det såna här fula färg, ja, färgfällning, eller liksom det försvinner färg. Och det är inte jättefint, så att jag tror att jag ska ta och sätta dit såna på alla de här luckorna nu. Sådär, jag tror jag ska ta och sätta även på sitsarna här nere, för att när man sätter sig på dem så kommer det att den där lilla luckan som man kan öppna, så kommer den även att sätta sig fast. Så vi sätter några sådana där nere också. Så hörni, nu behöver jag verkligen in och käka, och jag behöver in och ta mig en dusch och allting. Så jag tänker att vi tar och avslutar dagens video här. För att jag tror ändå att den kan bli hyfsat lång, eller så här ganska lagom lång, även om vi bara körde en dag. Vi har ändå fått ganska mycket gjort, eller vi har målat typ det mesta, så att upp lite rullgardiner och lite sådär. Så tar vi helt enkelt nya tag imorgon.
Och för er så blir det då i nästa video. Men tusen tack för att du har kollat på dagens video, så syns vi igen i nästa. Glöm inte att trycka i prenumerera-knappen där nere, så blir vi superglada. Vi strävar just nu efter att nå upp till 200 prenumeranter här på kanalen, och vi är inte långt ifrån. Så gå ner och tryck i prenumerera-knappen, tryck även i tummen upp, så blir vi superglada. Ha det bäst så länge, så syns vi snart igen i en ny video. Hejdå!